Ja, jag tror att det finns lika många åsikter om hur man är eller vad man är som djurgårdare som det finns djurgårdare, och det är ju rätt många va, så att, men det jag alltid upplevde som, och det är faktiskt, jag har varit djurgårdare när jag fick en blårand tröja av min pappa i födelsedagspresent. Jag fyller år på sommaren. Så jag fick en fotbollströja självklart med Knivsta, nian. Och på den tiden så var Djurgården Järnkaminerna. Och för mig så är Järnkaminerna något genomgående ord, va? Och det är inte bara liksom att man ska vara stenhård och tuff och fysisk och sådär, utan det är lite det här som när man är tuff och hård, så innebär det också att man får mycket stryk. För att det du ger får du tillbaks. Det måste man alltid uppleva. Och när man klarar att prestera under de förutsättningarna, när det blir tungt och tufft motstånd, det kostar en massa smärta och det kostar en massa problem som ska lösas under svåra förhållanden. Om man klarar av det, så är belöningen inte bara en medalj eller en vinst eller något där, utan det är någon full tillfredsställelse med att man har klarat sig under sådana tuffa förhållanden. Och då lyfter man, och då blir man liksom lite bättre och lite lyckligare, lite mer fullkomlig för varje gång man får vara med på sådana situationer. Och för mig har alltid den tuffheten och de tuffa förhållandena varit lite det som personifierar Djurgården och djurgårdarna. Att vi lever i en tuff miljö. Stockholm har alltid varit en tuff miljö i och med att det varit centralpunkt i Stockholm. Vi har haft Hammarby, vi har haft AIK, vi har haft konkurrens i området. Och ända sedan barnsben så möter man det problemet, eller de lagen och de utmaningarna hela tiden. Så för mig så är det tuffhet, självklart. Men på något vänster, att man är rejäl, tror jag är bra uttryck. Alltså du ger och tar med samma medel, gammal klyscha, men det stämmer väldigt mycket på djurgårdare. Men i längden så vinner du mer än vad du förlorar tack vare att du klarar att vara så. Och du klarar att vara sportslig, du klarar att vara tuff i medgång, tuff i motgång. Du klarar också att vara en kompis utanför plan. På plan kan du vara jättefin där, men du har jävligt bra sociala antenner utanför dessutom. Så att hela den sättningen med att lyckas prestera och vara tuff och rak och rejäl och sportslig och ärlig, allting det här, och ändå vara lite bättre än alla andra. Det är för mig att vara djurgårdare. Så att det kan nog säkert andra ha olika andra åsikter om, men det är vad jag tycker i alla fall. Och det är mycket liksom gamla fotbollen faktiskt, och hockeyn i sin tid. Alltså jag är född och uppvuxen i Rosersberg, som ligger då 30 minuter, 40 minuter utanför Stockholm norrut. Och där började jag min hockeykarriär. Som alltid, man spelar fotboll sommaren, hockey på vintern. Det fanns ju inte mycket annat att göra. Och det var ju blandat, alltså tjejer och killar, alla i en stor hög egentligen. Man åkte på trottoaren hemifrån ner till rinken som låg precis vid järnvägen. Och så var man där, och när de släckte lyset så antingen så hade man, när man varit lite äldre, nyckeln så man kunde gå in och sätta på lyset igen. Eller så kom morsan ner och hämtade henne, om inte mamma kom ner med mat. För det var också rätt vanligt faktiskt, att man åkte inte hem och käka. Och då kom morsan ner med mat istället. Så att där startade min karriär, och där höll jag på ända till jag var 13, 12, 13. Då var det en turnering som heter UNT-kuppen som gick i Uppsala Nya Tidning. Och av någon konstig anledning, frågar man inte varför, så spelade Rosersberg och Jakobsberg i ett lag, mixlag. För vi hade inte tillräckligt med spelare för att vara med, för jag tror vi var 8 eller 10. Man böt ju aldrig, man spelade ju alltid nonstop. Så att där hade vi ett mixteam då, med de två, och i det laget då så spelade en kille som skulle spela med Djurgården sen. Så att då var det en ledare från Djurgården, Roger Botén, som var och tittade på de här matcherna. Och sen ringde de och bad om att jag skulle komma med och provspela i en turnering.
som var i, jag tror det var i Västerås eller något där efter säsongen. Men det var enda gången min pappa har faktiskt alltid sagt nej, det kommer inte hända. För att vi skulle åka upp till, vi har en stuga uppe i Härjedalen och vi åkte alltid skidor. Och vi skulle upp till den över påsken och det här var i påsken. Och det var inte aktuellt att han skulle ändra sin påsksemester. Alltså, så det var bara rakt av, ingen chans. Men då var ju i alla fall så intresserade, så då sa de helt enkelt ja, men när vi kommer in i juli så börjar vi träna lite och så får du vara med, så får vi se hur det går. Så jag gjorde min första match i Djurgårdsjön, kommer jag ihåg, i Västerås. Första gången jag spelade inomhus också i en ishall i Rocklundahallen. Med Djurgårdens 59-lag som det hette, eller vi var väl C-pojkar tror jag kallas också på den tiden. Så det var liksom starten på det hela som sen höll i, jag tror det var 21 år tror jag, spelade Djurgården totalt i, som aktiv då, från pojklagsstadiet upp till A-laget. Där var det hela, egentligen kort och koncist. Vi var 59 som då spelade ihop i det pojklaget. Thomas Eriksson, jag, Tommy Mört, Klasse Nordström. Alla fyra spelade i A-laget, sen kom upp via juniorlaget hela vägen upp. Vi hade också med Stefan Lillis Lund som har varit tränare för Djurgården sen, var också med i pojklaget. Vi hade ett par killar som hamnade i Södertälje, Göran, ja, där ser jag minnet bra. Göran var keeper i alla fall som var med där. Och sen ett par andra som hamnade i division 1-klubbar i Stockholmsmiljön. Så vi var ett rätt bra lag och vi vann Sankt Erikscupen och vi spelade final i pojk-SM och vi spelade final i junior-SM sen när vi kom upp som juniorer. Så att vi var en klick med 59 som alltid höll ihop och tränade ihop trots att vi var spridda långt ut. Eriksson kom från Björkhagen, Klasse Nordström från Fagersjö. Mörten från Hässelby, jag från Rosersberg, Lillis från Farsta. Så att det liksom även fast vi bodde liksom, rätt så spridda över stan där, så höll man ihop rätt mycket. Så jag brukar alltid fråga det, var är du uppfödd då, säger man. Då brukar jag alltid svara på pendeltåget, säger jag. Det var faktiskt det man gjorde. Man körde den jävla pendeln hela tiden in och ut från stan. Alltså. Och så i helgerna så bodde man hemma hos en kompis in i stan. Så att det var rätt så annorlunda tror jag än vad det är folk ute på landsbygden och sånt där. Morsan och farsan skjutsade ju väldigt mycket också, men när inte det funkade med tiden och sånt där, så då tog man pendeln in. Pendeln till Stockholm central och sen var det 52an upp till stadion. För då hade vi omklädningsrummet på stadion och så tränade man på Östermalms IP som pojklagsspelare. Så att det var mycket resande alltså. Varenda helg var man i Surahammar, Strängnäs, Linköping. Alltså alla de här ställena som hade en turnering. Det var ju nästan legio. Man samlades på fredag eftermiddag, drog. Bodde i något jumpahall, klassrum eller sånt där. Och så spelade man lördag, söndag, hem sent på kvällen. Somnade i bilen, sov i bilen, blev väckt. Man skulle in för att sova igen hemma. Och sen var det uppe i plugget på morgonen. Så att, det var ju liksom aldrig att det fanns en död timme eller en död dag någonstans, utan det var alltid hockey dygnet runt, året runt. Så att man tänkte ju aldrig på det, att hur mycket man var i skolan, eller hur mycket man var från skolan, vilket man var faktiskt en hel del på slutet av pojklagstiden och upp i junioråldern. Men man liksom tog ju aldrig den diskussionen överhuvudtaget med att man inte gjorde det man skulle i plugget. Jag hade det faktiskt, det var så kul, jag var hemma hos min mamma innan vi gör det här och mamma hade faktiskt hittat ett kuvert där alla mina betyg från skolgången gick, eller låg där som jag hade haft. Så att, det var rätt kul faktiskt när du säger det. Då har man, jag har faktiskt svart på vitt att jag, trots att jag var borta så var jag inte helt dum i huvudet, jag klarade plugget faktiskt. Jag hade med 4 i snitt, utom i musik hade jag 2. Så att det får man väl acceptera. Första gången jag vart uttagen skulle spela A-laget i Djurgården. Jag var 16 år. Det var Ahern Cup. Turnering som inte finns längre. Gick mellan jul och nyår.
Och det var en sån här, man skulle komma upp och träna med A-laget. Jag var 16 tror jag var någonting, för det var 90, ja, det måste ha varit 75 eller 76, för det var de sista åren när turneringen gick. Men som så många gånger förr, och så typiskt säger väl många efteråt då, så spelade vi juniormatch dagen innan. Jag åkte på en match, straffen var avstängd, så jag fick inte göra debut i den turneringen. Så det var lite symptomatiskt för karriären kanske man kan påstå, men jag åkte på mycket skit i början för att vi var ett rätt tufft spelande lag i det pojklaget, Djurgården 59. Vältränade, storväxta, inte bara tuffa men liksom var rätt så seriösa, satsade rätt hårt och insåg snabbt att man kunde vinna rätt mycket på att spela en tuff ishockey. På den tiden var ju tackling godkänt. Det var inte så att man fick tackla efter en viss, eller innan en viss ålder, utan man kunde ju lära sig ända från man började spela hockey att man kunde bli påkörd, vilket gjorde att man lärde sig också ta emot smällar. Så att vi hade anammat det väldigt tidigt. Så att, och det där, hela det där fysiska spelet, det lärde vi oss 59 tidigt och utnyttjade också när vi var på väg upp. Plus att vi hela tiden tog hand om varandra. Så att om någon back vart illa utsatt i hörnet, så var vi ofta där med en, två man. Så att man gjorde det där som är väldigt naturligt i hockeyn. Alltså man sätter laget före jaget, man hjälper varandra, man tar stryk för polarna och lite sådana där saker. Så att vi fick en jävla bra stämning i den gruppen. Och när vi kom upp till A-laget, då fortsatte vi med det. Så att vi var ju en pest och plåga för alla de här äldre. Palmqvist, Stickan Larsson, Relin, allt vad de hette, som Möggan Wallin, Per-Allan Wikström. Så att vi satte ju då liksom rätt så klara linjer i vårt spel att vi skulle liksom, ja, fick vi inte spela, för det fick man också besked om, alltså att vi spelade 3-5 på den tiden. Vill du ha en plats i de 3-5, ja då måste du antingen köra över någon som har den redan nu, eller så får du vila, tyvärr så är det. Så att vi gjorde ju det faktiskt, vi körde över folk som juniorer, vi var helt tokiga om vissa av oss och fick ju lite dåligt rykte, men vi fick också plats i A-laget, alla fyra, så att vi har väl gjort hyfsat ifrån oss, så att det funkade på den tiden. Det var en tuff lärdom, men den gav resultat. Alltså jag hade, första året jag kom upp som A-lagsspelare så hade jag Challe Mild som tränare, eller första två åren var det väl. Och Challe var ju gammal legend i Djurgården och fotboll och hockey och bandy och allt möjligt, va? Och tuff. Gillade det här, det skulle göra ont, det var mycket träning, kanske inte alltid i dagens läge vetenskapligt belagd träning, men man sprang mycket, man fick mycket kroppsövningar som det så vackert hette, alltså man hade styrketräning med kroppen som motstånd ute i skogen och sånt där, va? Och så var det en hel del bollspel, för Challe var lirare, så vi gjorde mycket sånt och framförallt så var det, vi hade uppvärmningsmatcher i fotboll nere på Kärrtorps IP där vi tränade på somrarna. Och det var alltid liksom äldre mot yngre gardet. Och det, ibland så var det så jävligt, så det var ju slagsmål alltså på uppvärmning innan träningarna beroende på fotbollen, va? För att någon påstod att någon fuskade, någon hade glidtacklat någon eller någon hade, ja, på något vänster ställt till jävelskap. Så att det fanns alltid sån här tävlingsmentalitet i träningarna på den tiden som var helt fantastisk alltså. Och som egentligen inte var diskuterat utan bara som kom av personligheterna som var med. Så att, och då var det också alltid nästan 59 mot det äldre gardet. Och Challe som sagt, han uppmanade oss till det där, för han var en lirare med mycket vinnarambition och hela vinnarmentalitet. Så att det var jävligt bra. Sen kom Garvis Mäti in, gammal Södertälje och landslagsbacken i ishockey, och han var lite också på det sättet, så mycket spel, mycket aktiviteter. Och sen kom det då in under hans tid, för han hade inte kunskapen, och nu började det här förändringen kan man säga i svensk hockey, att man skulle träna mer, man skulle göra det vetenskapligt, man skulle hitta metoder. Så vi hade ett par killar från GH som kom in och ledde försäsongsträningarna. Anders Forsberg, jag får med att han hette till och med. Och då var det liksom kombination, mycket spel, men mera, vad ska man kalla det, som kallas då cirkelträningar, och du hade moment i, och du arbetade då i sekundintervaller med hårt arbete, lite vila.
du börjar löpa 100 meter, 200 meter, 300, 400 meter. Och så att den delen av träningen som kom in då, den var ju liksom grundstadiet för hur det ser ut idag. Så att vi var med egentligen från när ishockey var en hobby. Man tränade måndag, tisdag, ledig onsdag, spelade torsdag. Tränade antingen fredag eller lördag och så spelade man söndag. Så att man tränade tre gånger, spelade två och sen så var det ledigt två också. När jag slutade 92, då tror jag då tränade man nu alla dagar i veckan plus ett par dagar dubbla ispass och fys emellan. Så det var ju en helt enorm jävla utveckling på den tiden. Så vi har hållit på alltså de här 15 åren. Men för att återgå till tränare då, så efter Garvis så kom, nej, Bert-Ola kom emellan. Bert-Ola Nolander kom emellan där. Och sen kom Garvis. Så att då var det ju bara för detta spelare med bra karriär, med landslagsmeriterade karriär och allting som tog över lagen hela tiden. Och det ändrades först, skulle jag vilja påstå, när Leffe Borg kom. Och då är vi framme vid 82. Kan vi ha det? Minnet är dåligt när det gäller siffror. Och då, han var väl den första egentligen som helt gick rätt ut och började prata om den här nya sortens träning. Både mängd och i kvalitet. Så att han definitivt, när jag ska liksom rubricera 1, 2, 3 i tränare som jag har haft, så är Leffe Borg den som har haft störst inflytande just av den anledningen. För att han ändrade lite träningskaraktären både i svensk hockey och framförallt i Djurgården. För vi var på något vänster lite ett där prövprojekt hos honom. Och det han genomförde med oss under de åren som vi gick ifrån 8-9 till att vinna SM där han 83 var det väl då. Det var ju faktiskt det som han egentligen fortsätter med fortfarande. Och lever lite på också, va? Med samma rutiner med sen de moderniserade varianter. Så att Leffe var ju den som la grogrunden för allting. Och Leffe var ju landslagsledare sen vi, ja, är det 84 var det väl, va? Kan det, Cup 84, ja. Och då kom Gunnar Svensson, Svesse. Mer känd kanske som agent, hockeyagent i dagens läge. Henrik Zetterberg bland annat, Bäckström. Har gjort en rätt så bra karriär. Men han tog över lite då och fortsatte väl lite egentligen på den där inslagna vägen som Leffe hade med vetenskaplig träning och allting. Fick väl inte riktigt utfallet som man skulle, va? Så att Leffe kom väl tillbaks. Jag tror Håkan Eriksson, Lars-Erik Nyström tog över där en sväng också, för vi höll på att ramla ur. Så det var en sån där krislösning och interimträning, interimtränare eller vad det kallas. Så att där var väl, dök de upp. Sen kom väl Borken tillbaks där, för han fick ju sparken 85, efter VM 85 som jag var med också nere i Prag, ja, när det inte gick så bra, vi kom 7 eller sånt där. Så kom Leffe tillbaks. Det funkade väl, vi var jävligt bra 85, 86, eller 86 framförallt var vi för jävligt bra, va? 87 var vi också väldigt bra. 88 är vi för jävla bra. Det är då vi är, då har vi vunnit den jävla serien, tror jag, vid februariuppehållet. För då leder vi med så många poäng. Och då tror jag också det var så att i den perioden så var vi, jag tror nästan hela truppen var på ett eller annat sätt uttagen i landslagssammanhang. Några av oss spelade OS. Några av oss åkte av med Vikingar. Vissa andra åkte med juniorlandslag 2018 och allting det var. Och sen hade vi någon som var med i för då fanns det lite andra såna konstellationer, för då var man ju borta, det var ju nästan en hel månad sedan det var ett break på grund av OS i Calgary. Men då har jag för mig, när vi kom hem där, så då var alla så utslitna så det funkade inte, så att, det var väl då vi torskade mot Gnaget här för mig. Så det kan vi dra ett streck över, det var inget roligt. Och så kom 89. Då är det Falken och Putte, va? Eller Bostedt och Putte. Ja, de gick ju i varandra, de där. Putte var ju genomgående. Falken kom lite senare. Bostedt hade varit innan också. Det var ju då tre spelare, eller tre som egentligen också ändrade lite på hela hockeysynen.
För att även om man då inte kanske pratar träning så mycket, för de liksom anammade ju det som var modernt för tillfället, så det var ju ingen stor skillnad, utan den kom ju successivt. Men vad de hade som Djurgården egentligen inte har haft efter det från i år, kan jag påstå, så hade de en rätt så grov, klar, men ändå helt tydlig skiss på hur man skulle spela. Och det drog sig upp i tidningarna lite på Spelesboda 345, eller vad adressen till Puttes landställe var, där de hade suttit och ritat på det här diagrammet. Men det var ju det som i folkmun kallas 1-3-1. Vi spelade ett spel som var gammalmodigt och som hade förekommit förr i världen med Kanada och ryssar framför allt som kom på det hela och som hade utvecklat det. Men som Lasse Falk och Putte tillsammans hade vridit till så det skulle passa oss på den tiden. Och där vi hade framförallt, vi hade ett lag som fyllde de olika positionerna man skulle ha. När man skulle ha vissa väldigt skridskoskickliga spelare som var längst bak så skulle hämta puckar i hörnen. Vissa rejäla stora pjäser skulle stoppa vid sargerna. En center som skulle vara smart och kunna läsa situationer. Och så några spjutspetsar som skulle kunna vara lite aggressiva, kvicka och framförallt peta in näsan framför mål och ta stryken hela. Så att vi hade väldigt bra lag och så hade vi alltid bra målvakter. För vi hade varit, Djurgården var alltid först med saker och ting, och man hade varit först med målvaktstränare som hette Thomas Magnusson väldigt tidigt. Och som hela tiden plockade in och skapade bra målvakter på juniornivå. Och var det så att de inte kom in i A-laget och klarade av att slå ut någon av de skickliga keeperna vi hade där, ja då fick de gå vidare till klubbar runt i Stockholm. Så till slut så visade det sig, och då hade ju Djurgården faktiskt en 8-10 kanonmålvakter som spelade runt i klubbar i stan. Va? Och där Roffe, Riddervall var en, Söderström en annan. Det kom upp ett antal till som var oerhört skickliga som var ute i andra klubbar. Jag hade till exempel en kille som hette Jonas Forsberg i Norge faktiskt, tog jag dit för när jag började jobba där. Som också var en produkt av den skolan, så att vi var väldigt skickliga. Så att 88 var ju som bäst, men inte klarade det fram. Men sen 89, 90, 91 var det liksom, det var ju en dans på rosor egentligen. Man kände liksom att vi var så pass bra. Sen att vi varit lyckosamma och vann 3 år på raken, va? Det var ju lite grädde på moset. Men vi var så pass bra och vi bytte ju många spelare. Garpen försvann. Sudden försvann innan de ens hade gjort någonting. Sudden var bra ett slutspel, men och vi producerade hela tiden bra spelare som drog vidare, va. Micke och var väl där ett tag, alltså Jensa var ju för jävligt bra på den tiden. Jag spelade mycket med Jensa, så jag hade ju otroligt stor nytta av honom, va. Den snabbheten han hade. Det värsta är att han är lika kvick idag, han är över 50 som han var när han var 20. Så det är lite orättvist. Vi hade hela det gängen som kom från Huddinge då på den tiden, dök ju upp på slutet där. Då. Vi hade också väldigt mycket killar från Bayern med 61 och 62, eller 62-orna var det. Med Aki Jonsson, Peter Nilsson, Orvar var ju där också. Va? Roffe Riddervall kom ju från Bayern egentligen, men han kom ju redan med Borken. Så att, och Kalle Lilja dessutom. Så att, Det var väldigt mycket lokalt, utan ja, det skulle ju kunna säga. Alltså det var ju, man hade ju visioner. Det skulle vara 100% stockholmare. Och det var det. En enstaka spolinggrupp från Norrland som kom ner och pluggade i Stockholm var det som kunde få plats, va? Men annars var det stockholmare. Så det var Ekenskisar, asfaltsbarn hela gänget, va? Med allt vad det innebär. Så att den generationen som var från säg 85 när vi fick mycket skit och vi klarade oss kvar precis. Och sen fram till 91-92. Jag la ju ner 91 eller 92, jag kommer inte ihåg själv. 91 måste vara sista. En fantastisk tid. Inte bara det att det var bra hockeylag i Djurgården, men då var hockeyn som störst i Stockholm skulle jag vilja påstå. Vi vann VM 87. Globen började byggas. Alla framtidsspekulationer gentemot VM på hemmaplan. Vi som sagt klättrade placering för placering i serien. Och hockeyn var, alltså vi drog ju fulla hus hela tiden. Så att det var en fantastisk tid egentligen som man under den tiden man spelade egentligen inte reflekterade på. Men
Nu i efterhand så ser man att det kunde faktiskt ha varit gulddagarna för Stockholms ishockeyn med antalet talanger som man producerade. Och framförallt då det resultat som både Djurgården och AIK gjorde, för vi ska inte glömma det, vi kan ju nämna det bara, men det är ju helt ointressant egentligen. Gnagen vann ju SM 84, va? Så att vi säger inte vilka de vann mot, men de gjorde det i alla fall. Pinsamt. Alltså summa summarum alltså de 15 år som jag egentligen tillbringade, skulle jag vilja säga, i A-lagsrummet i Djurgården, va, det är fantastiskt roligt alltså. Vi hade Lasse Amalgan och Bengan Gustafsson fortfarande, alltså tandläkaren och läkare på den tiden, still going strong. Fantastiska personligheter. Vi hade en materialare på den tiden som var Kenta Nilssons farsa. Åke, Silverreven Nilsson. Alltid tigerkaka innan matcherna på hemmamatcher. Mycket, mycket bra. Vi hade en sjukgymnast, Åke Tinsu. Ja, jävla kul kille alltså. Åke hade 30% syn bara. Stod alltid med en toppluva, var från Kiruna, var lapp. Stenhård, som han sa. Och det trodde alla också, för att när puckarna ven i båset, när man slog dem ut över sargen så här, Åke rörde aldrig en min. Han bara stod rakt upp och ner så här. Och det var inte så jävla konstigt, för han var som sagt, han var mer än halvblind. Så att han såg aldrig pucken, utom en gång. Gävle borta, Brynäs. Smalde bara till i karamellen, och då fick han ju mitt i pannan, och så drog han av. Men fortfarande var det folk som sa det. De fattade inte, för pucken kom mitt emot han framifrån. Han stod och tittade på honom och han duckade inte. Och sa, fan, han är iskall alltså. Men han såg inte ett smack. Alltså, det smalde ju bara till i pappen på honom. Ah, fantastisk man alltså. Han hade alltid, om du hade någon specialskada så var man alltid hembjuden till hans praktik. Som låg borta på Hägerstensvägen. Och så var det primalskriksterapi, bastu, pilsner och lite renkött. Det var liksom, det var kuren. Det var inte några Alvedon eller Voltaren, utan det var bastu och rackabajsare och lite renkött. Då gick allting över med honom. Och det gjorde det faktiskt. Ja, han var fantastiskt skicklig. Och så alla tränare då och sånt som har varit med. Alla materialförvaltare. Eller rättare sagt alla. Det är ju egentligen familjen Kellerstam rakt igenom. Va? Det är rakt ner spindeln, Johan och Matte, tre bröder Kellerstam. Vars mamma faktiskt, när jag började uppe på stadion 72-73, satt och stoppade matchstrumpor i omklädningsrummet under hedersläktaren på Stockholms stadion. Så att verkligen en familj också som har levt med Djurgårdshockeyn under alla år. Så att det och fortfarande är väldigt bra bekanta och kompisar med hela familjen Kellerstam, så att trevligt alltså, mycket trevligt. Så att personligheterna som finns i vår förening, de är guld värda även när man spelar, men också framförallt efter, för att det finns en gemensam band mellan alla djurgårdare och vi försöker förvalta den så gott vi kan, dels när vi spelar men också nu efter vår egen karriär när vi håller kontakten om man pratar med varandra på ett eller annat sätt eller träffas som en golfbana genom golftävlingar. Björne Karlsson, den gamla center som jag och Tommy Mört hade mellan oss, ordnar en golfturnering varje år för spelare som har med spannet mellan 85 och 95, och vi brukar alltid vara 30-40 man och vi har jävligt kul. Så att det är synd om er som inte spelar mellan 85 och 95, för ni får inte vara med på den golftävlingen. Skyll er själva. Så att en lång tid, många erfarenheter, många meriter och många härliga ögonblick. Tråkiga också. De har man i och för sig glömt. Det är som militärtiden. Kommer bara ihåg det roliga. Men en fantastisk möjlighet att få vara en del av Djurgårdsfamiljen. Som givit många minnen som sagt. Men framförallt givit väldigt många bekanta och vänner som man har träffat. Så att jag får tacka för den möjligheten. Och i tiden så hade som hobby att han trollade. Och han var, speciellt när han var lite på röken, då skulle han alltid fram och trolla lite. Och vi var på Ålandsbåten på vägen hem, vi hade julfest och då skulle han trolla lite. Så han tog upp en av damerna och det var Lasse Björns fru.
Jag skrattar när jag tänker på det. För då skulle han ju visa att han kunde tända eld ur handen. Han hade en tändstick och ett plån gömt här och det skulle vara så jävla. Med påföljd att han tände eld på håret på henne. Och han såg inte det, men alla andra såg det. Så han fortsatte och försökte få eld på den här tändstickan. Och det bara brann i tuffsen på honom alltså. Ah, Åke Teams, alltså, vilken juvel, vilken juvel. Ah. Ah. Han gick upp på dansgolvet och bjöd upp en långhårig dam bakifrån och så visade det sig att han hade mustasch också. Killen vände sig om, det var inte heller så lyckat. Det var jävligt kul för oss som satt och tittade på det. Det var inte så att vi stoppade honom direkt, det kan jag inte tala om för mig. Ah, som sagt, mycket dumt har hänt alltså. Hälften av det vågar man inte ens tänka på, va? För då svimmar man. Men fy fan vad mycket roligt man har haft. Ja, men alltså vi var ju svensk. Jag tror drog inte Kanto Valtin drog väl till Lugano det året tror jag. Och vi tappade några andra pjäser också i och med att vi hade vunnit innan och sen så var det ett år till där vi torskade i finalen och sen då var det för någon form av sån här generationsväxling. Vi tappade rätt mycket folk. Och allting fungerade väl inte som det skulle. Svesse kom in också och det blir väl liksom så att ibland så alltså gamla och nya kulturer krockar lite och man får inte ut någonting av det. Så att vi hamnade ju ett kval där till slut. Jag kommer inte faktiskt ihåg hur pass klart det var tidigt. Men jag vet i alla fall, det var väl, var det inte HV, Bayern va? Och vilka var det mer då? SSK eller Timrå? Ja, du ser vad taskigt minne man har alltså. Jag kommer i alla fall ihåg att de HV-matchen nere, där låg vi under rätt så rejält. Men vände det. Och så vet jag också att jag avgjorde för att Bosse Berglund spelade en puck tvärs över som jag slog in i öppen kasse i slutet. Och sen kom jag också ihåg, helt osökt av att jag avgjorde mot Bayern på hemmaplan. För det var en av de första gångerna man spelade en seniormatch mot Bayern. För juniormatch hade man alltid lirat mot dem. Men seniormatch hade man aldrig lirat mot Bayern i ett viktigt läge. Och det var ju, som sagt, det var ju många, dels var det många bajare hos oss som hade gått den vägen upp. Men sen var det också många gamla djurgårdare som var i Bayern som hade lirat med oss och bytt. Så att det var ju liksom, inte hatstämning, men det var en jävla prestigefull match i tillägg till att det var en kvalmatch. Och det var ju också sådär totalbyst. De stängde väl hovet en halvtimme innan för det gick inte få in mer folk. Och så tror jag faktiskt att jag avgjorde första matchen. Jag har för mig det. För jag tror att Klasse Nordström som var gammal 59 lirare i Bayern då. Jag har för mig faktiskt att jag rundade honom och gjorde mål. Så det var positivt. Men så jag tror faktiskt att vi torskade en mot Bayern. Gjorde vi inte det? Det ser jag vilket jävla minne man har. Nej, så det var något sånt där konstigt. Jag kommer ihåg att vi var jävligt risigt ute men lyckades greja oss på sluttampen i ett par fighter på raken där. Så vi klarar oss kvar då. Men det var samtidigt som det är fantastiskt jävla nervpirrande att spela de där matcherna. Men otroligt jävla kul att vinna dem. Så att det är ju himmel och helvetet i ett kvalspel. Vilket jag tycker är synd att de har tagit bort förresten. För att jag uppskattar de matcherna. Jag tycker de var kul. Men det är väl enda gången som jag tror vi spelade ett kvalspel. Sen var det nästan alltid slutspel. Jag för mig. Det här är också sånt där som man får kolla. Jag tror jag lyckades spela 7 finaler under mina år i Djurgården. Kan det vara det? Av 14 eller 15 säsonger. Jag har vunnit 4. Torska mot Gnaget. Jag torska mot Modo 79. Det är 6. Jag torska mot Färjestad någon gång. Det har jag säkert gjort. 14, var det 14 eller 15 säsonger med 7 SM-finaler, 4 vinster, 3 förluster. Förlust alltså Modo 79, vad sa vi sen? 84 AIK, 85 Södertälje och sen då vinst 83, 89, 90, 91 heter det. Så att, och sen är det Europacup-guld faktiskt, när första året vi slog Dynamo Moskva i finalen i Düsseldorf. Som jag tror var det första laget utanför dåvarande östblocket
som vann ja, det Europamästerskap för klubblag då. Det var också en liten bedrift faktiskt, för det hade vi satsat på rätt länge. När Svesse kom 85 så var det faktiskt en av de här morötterna och små grejerna som vi löpte, att vi skulle vinna Europacupen, vi skulle slå CSKA som vi mötte då. Kan jag säga, det var ju som att möta ryssarnas landslag, det var ju ryssarnas landslag i klubblagsform. Och då kommer jag ihåg, det var vi Valgardena faktiskt det året, spelade i augusti. Skulle vi möta ryssarna då, som hade varit på is då sedan maj. Eller inte hade varit borta från is. Och då började den där idén födas, va. Och det lyckades ju faktiskt då, men det var ju först 88, 89, 89 måste det ha varit. Någonstans där alltså. Så det är också en sån här bedrift som man inte tänker på så mycket. För att hockeyn är väldigt knuten mot SM-guld. Men vi var faktiskt första lag som vann den där Europacupen för klubblag utanför öststatslagen. Så att, det är faktiskt en bedrift som man ska ranka mycket, mycket högre än vad man gör, tycker jag. För att det var en bedrift. Tittar man på de ryska lagen som spelade då, så var det ju många gånger. I det här fallet Dynamo då, så hade de oftast en och en halv femma i det ryska landslaget. Det hade vi i och för sig i det svenska landslaget, så att det var ju ungefär likvärdigt då. Så det kanske inte var så jävla imponerande egentligen. Man fick ju aldrig någonting. Alltså du var alltid tvungen att förtjäna någonting. Om du skulle sitta på viss plats i omklädningsrummet, eller om du skulle ha en ny klubba, eller om du skulle ha en plats i laget, eller ja, vad du än skulle göra, va, så fick du alltid, du var tvungen att förtjäna den på en eller annans bekostnad. Så att där var det alltid en kamp runt det hela, va. Och jag började mina första träningsläger, så var det så att då hamnade du alltså hos en rutinerad kille, eller två i mitt fall. Vi hamnade hos Stickan Larsson och Björn Ballqvist, som då var storstjärnorna i Djurgården på 76, 75, 76, 77. Och då var det rätt klart och tydligt. Ett, man bar deras grejer. Två, man hade alltid nyckeln och ansvaret för att när de skulle in på rummet så var man där öppna. Var det någonting som skulle hämtas, ja då sprang du och hämtade det. Var det någonting som skulle ordnas, ja då fick du ordna det. Var det någonting som skulle smugglas, ja då fick du smuggla det. Så det var, alltså du åkte alltid på såna där grejer. Och du kunde inte säga flaska då, för att då fick du stryk. Men det var lite ändringar faktiskt, och vi hade lite lättare, för vi var som sagt, vi var fyra, fem stycken junior som kom upp samtidigt. Och det var lite, alltså vår grupp när vi var så många var lite starkare, lite tuffare. Vi var lite jävligare också kanske än vad vanliga hade kommit upp. Så att vi hade lite glädje av det. De som var innan oss, det är Säcken, 57, kom till Djurgården tidigare från Kiruna, var utböling. Peter Wallin, 57, då hade en kille, Reino Sundberg, keeper också, 57. Va? Så det hade haft några, men de var två, tre stycken bara. Så att de var liksom någon för lite, så de hade inte lyckats ändra på allting. Men de fick vi lite stöd av och allting. Så att vi kom in i samma generation och det. Men det var fortfarande så. Alltså, du sa träna någonting, så var det bara att hålla käft. Och speciellt så var det rätt kul, för att när du kom in matchdag, eller rättare sagt träningen dagen innan match, då satt det sån här flipboard som det finns nu över dörren på vägen ut. Så alla kom in i omklädningsrummet, de gick rakt in och så vände de sig. För då stod laget uppe på den flipboarden ovanför på tavlan. Och då var det ju alltid så att såg man inte sitt namn där, så var det liksom moloket. Men man sa aldrig någonting högt, inte. Det var förbjudet. Va? Så att, eller förbjudet, du fick stryk om du sa det helt enkelt. För att det var alltid det bästa laget som tränaren tog ut, och det bästa laget det stod på tavlan de skulle spela imorgon. Hade du en annan åsikt, ja då fick du fixa det på träningen dagen efter och visa att du förtjänar plats då. Så du fick aldrig någonting, det kan du glömma. Du fick stryk kanske. Man glömmer ju allting som är tråkigt, men jag har för mig att det började så att vi... Första året så var vi uppe i Vemdalen. Och då hade vi såna här dagsturer. Och sen träningsläger som det hette. År två så var det en, alternativt två övernattningar på fjället. Och då gick man från en liten stuga till en stuga, eller man hade läger. Och så år tre så kom den här berömda
överlevnadsmarschen ute på Värmdö och utifrån Vaxholms kastell där. Och K1 heter det väl, kustartilleriet eller och kustjägarnas där. Och det var ju liksom något sånt där trendbrott, eller det var ju väldigt uppskrivet, för det var ju någonting som man egentligen inte gjorde. Och jag tyckte heller att det var helt, helt jävla vansinnigt. Jag åkte ju hem. Jag blev ju förbannad på Borka. Så man fick alltså en utrustning. Eller rätt sagt, man fick ingen utrustning. Man var strippad. Vi stod uppe på en väg. Alla fick strippa. Så kollade de utrustningen, ryggsäcken och allting. Och så tog de bort allting som var så sagt av glädje och nöje. Eller till någon nytta. Så tog de allting. Jag tog en rofferred. Man tror jag hade 1,5 kilo godis eller sånt där i sin jävla ryggsäck. Men då skrinade de av oss allting det. Och så satte de upp och så fick vi varsin flagg. Eller vi fick varsin karta. Vi fick varsin kniv. Vi fick fiskelina. Och så fick vi 3 enkronor. Så vi tejpade fast någonstans, kommer jag ihåg vad skulle vi göra. Och den var tänkt då. För den tiden, tror det eller ej, men då fanns någonting som heter telefonkiosker. Det finns inte nu för tiden. Och de tog emot kronor då. Så vi var ute i dygn. Och till story ska sägas det. Att när Leffe kom in så började vi med det här. Man mätte mat, fett, kroppsfett. Man skulle bli så äta så riktigt som möjligt. Sova mycket, träna mycket. Och allt det här hade man då under ett och ett halvt år. Man hade suttit och predikat egentligen. Och här var vi då i början på första säsongen. Jag tror vi skulle gå på is. Precis som hörnet. Och så slänger man ut oss i skogen. Vi får ingen mat. Vi får ingen vatten. Eller vatten fick vi. Vi får ingen mat. Vi får inte sova. Vi får inte veta vad vi ska. Och allting är egentligen liksom strikt emot det vi har lärt oss under 1,5-2 år. Och då blev jag rent ut sagt jävligt förbannad. Så jag sa det att nu skit jag det här. Och då hade vi alltid en kustjägare som låg och tittade på oss lite där, som om det var något fel så skrek han liksom, gå höger, gå vänster eller så där, och bara för att vi skulle komma rätt till slut då. Det var ju som sagt, det var ju en massa asfaltsbarn som var ute i klorofyllen helt plötsligt bara. Men då gick vi vid en telefonkiosk och då var jag så jävla förbannad. Så då ringde jag till min morsa och farsa i Rosersberg. Och i och med att vi var ute vid Vaxholm så var det inte så jäkla långt faktiskt. Vi var uppe vid vad heter det där? Just det någonstans. Så att de kom och hämtade mig så jag drog hem. Och den enda fadäsen där, det var väl apropå ledarskap, det var väl Håkan Södergren som åkte hem till morsan och käkade köttbullar. Och jag tror han faktiskt förlorade sin kaptensbindel på det. Så att om du träffar honom så kan du ta upp den frågan om det stämmer. Och jag hade varit hemma en halvtimme och sånt där, då ringde jag på telefon. Fast telefon för er som inte vet vad det är också. Det är sånt där som sitter på väggen. Och då var det Borken som ringde. Och så undrar man vad jag gjorde. Och då sa jag det att jo, jag har dragit hem så här. För jag tyckte det var ett jävla idiotiskt påkommande att hitta på det här. Så ja, men det förstår du. Det går inte. Det här är ett lagsammanhang och då allting sånt där till slut. Och så kom i alla fall den där frågan som fick mig att tippa över. Så vad ska till för att du ska komma tillbaks? Så sa han. Ja, då måste du gå med mig. För Leffa hade suttit ute på en fiskebåt och käka räkor och vitt vin va? Och äter chips hela tiden. Toblerone. Men då gick Leffa med mig på natten och då hade vi faktiskt rätt kul snack. För då gick vi 3-4 timmar och sånt där. Men jag tyckte fortfarande det var helt jävla vansinnigt och det tyckte alla andra. Bland annat så fick vi fick mat skulle vi få serverat. Ett stopp. Och då kom kustjägaren där som var ansvarig och kom med 4 kartonger. Då var vi olika 4-5 var ju. Då fick vi varsin kartong och i den kartongen så var det en kanin. En levande kanin alltså. Men då var det så klassiskt så att jag tror det var Jensa Öling så sa han, håll den i bakbenen så här. Ja. Vad gör du så här? Ser du hur lik den är Leffe, sa han. Så höll den i bakbenen. Leffe, ja, Leffe Borg, sa han. Och så slog han huvudet med en klubba så dog den. Och sen så ja, flodde vi in och stekte den och gjorde vad vi skulle göra. För det var ju så man var tänkt alltså. Ska du ha något att käka? Ja, då får du käka det du får här. Eller så får du gå hungrig. Vi skulle på hamburgare vart vi lovade. Vi fick varsin kanin i en låda. Jag höll i den i bakbenen och Thomas Eriksson sopade på så jag trodde både jag och kanin skulle dö. Kanin dog, helt klart.
Men det var en riktig jävla homerun han sopa till där i nacken. Så det var lite vansinnigt. Men sen har det blivit legendariskt i och med att Pärlan hittade väl en huggorm på vägen, en död huggorm. Och bara för sakens skull, för vi hade fått lära oss att man kan faktiskt ormkött, det är vitt kött och det går att äta och allting. Så då kokar vi den, vet jag. Man kapar huvudet och flodder den och allting, så kokar de den. Och så på det avkoket så smakar de. Jag var ingen som käkade ormen, det var liksom en sån där liten PR-tutt de gjorde. Borken däremot käkade reker, Toblerone, drack lite vitt vin i sin fiskebåt ute på sjön. Och så att, han var ju definitivt inte med på den här marschen, inte. Vilket kanske syntes också. Den är, alltså, vi stod, det var Svesse som sagt, han som numera är då agent åt Henrik Zetterberg och Niklas Bäckström. Jag tror inte de har hört den här storyn, för de kan ha omöjligt att signa med honom. Alltså, men han var tränare hos oss då. Vi hade fått ut nya Fiat Ritmo, skitfina bilar och allting, och Svesse hade dragkrok på sin. Sen hade vi en riktig häst i laget, Janne Claesson, vältränad så in i helvete och ja, verkligen liksom atletisk. Och så skulle vi träna snabbhet. Och Svesse hade läst i någon tidning att det var jäkligt viktigt att liksom vara överfrekvent, det vill säga att man skulle tvinga springa lite fortare än man egentligen kunde, för då skulle musklerna lära sig och hjärnan lära sig allting sånt här. Så att han hade hittat på idén att man kunde ha såna expander fäst i dragkroken på bilen, och så kunde man köra på lagom hastighet, för då skulle man tvinga spelarna att göra det här. Claesson ställde definitivt upp, för han tyckte det lät jättebra, och Svesse tyckte att Claesson var perfekt också. Så hela laget stod och tittade, för vi skulle då göra det här efteråt såklart. Så vi stod och tittade uppe på där Globen ligger idag faktiskt, där det förut var en lång raksträck och fotbollsplan och allting. Och så börjar de. Svesse börjar på ettan och det går rätt så trögt alltså. Så Claesson, helt plötsligt säger Claesson, öka! Och på Svesse då lägger i tvåan, börnar, drar på. Jag säger, Claesson låg alltså 40-50 cm över backen så här i 15 meter. Och sen ner på backen, och sen var det som en osthyvel bara, så han såg ut som ett grustag på framsidan. Och direkt när Svesse bromsade bilen, klev ur dörren, så sprang alla vi som stod kvar, vi sprang åt andra hållet, för där tänkte vi fan inte vara med på alltså. Men sådana där massor med sådana här övningar hittade man på, va? Man tog ut skivstängerna på gräsmattorna och hoppade med, ungefär som man hoppar på groda, så hoppar man med dem på ryggen, eller på axlarna då, med grodhopp framåt. Massa sådana där idiotiska grejer. Så man hade, för att träna samspel i sina, så sprang man faktiskt, då hade man ett rep emellan sig. Varför att om någon stack långt ut till höger, och så gjorde man på isen ibland också, om någon stack långt ut till höger eller vänster och sånt där, för att och liksom stöta ut, va? Ja, då skulle den som var längst bak känna att han måste följa med upp, så man skulle kunna få ett samhåll i laget. Och det var också sådana grejer, liksom, låter helt idiotiska, men de funkar. Man lärde sig saker av dem. Alltså, det är massor med sådana grejer som prövades hela tiden. Så att massa pionjärer som höll på den tiden, som idag då är liksom vedertagna begrepp för träningsmetodik och sånt där. Så det var rätt kul faktiskt när man tittar tillbaka. Så där kommer man ihåg när det liksom, när de började prova det. Första finalen 84 på Hovet. Bort ner mot Apberget då, från faktiskt, det måste varit AIKs klack som var där, tror jag. Men det är, vi ligger alltså nere i kortsargen, och Alba som var hyfsad back, bra skott, hyfsad åkning, lite kobent, eller vad är fortfarande. Men inte var någon speciellt snabb eller sånt där, va? Och på den tiden så var det väldigt mycket ryggsäckshockey. Vi var bra, AIK var också bra. Men han ligger ner, eller står på knä och håller i min klubba faktiskt på något sätt. Och det hela incidenten slutar med att hans näsben flyttas från den kanten till örat. Beroende på att jag drar min klubba. Han håller in och jag drar min klubba. Och när man drar klubban efter ett tag blir jävligt förbannad, då blir man stark. Och drar då ner från upp. Och han står på knä. Ja, då kom ju den rakt upp på köken på honom. Så det var ju lite olyckligt där. Men samtidigt så var det, jag tror det var tredje avstängning jag hade på den säsongen. Jag hade haft några incidenter också mot AIK innan där, så att
Det låg ju lite i det här, det som kallas återfallsförbrytare heter det nu för tiden när de blir avstängda till höger och vänster. Så att dels såg det ju jävligt olyckligt ut med att det blev blodvitt och näsan gick av och den flyttade sig lite i ansiktet. Men det var faktiskt, och det hävdar jag fortfarande, jag talar om det framförallt för mina barn, att det var en olyckshändelse. Och jag vart ju avstängd resten av slutspelet där, så att det var jävligt tråkigt, men tyvärr. Så var det, och det har ju blivit liksom en anekdot av det hela, men det var inte med, det varken var med, jag brukar aldrig säga, det var inte med vilja utan det var med klubban. Det var ju alltså hela 82-83 så var det ju vi eller Färjestad. Loben gjorde ju mål, han gjorde 72 poäng eller sånt där på säsongen. Vi spelade i landslaget och han var ju för jävlig, det måste ju sägas. Alltså, han gjorde ju mål överallt, alltså, han kunde ju stå uppe på ståplats och skjuta så gick den igen pucken. Så han var ju fantastisk. Och jag vet inte vad det kom av riktigt, men alltså, publiken gillade ju inte honom. Och det var ju en rivalitet mellan Djurgården och Färjestad som var lite utöver det vanliga. Och den här, vad ska vi säga, den här konkurrensen och lite hatstämningen lever ju kvar än idag, va? Och den har sin grund i början på 80-talet där, när allting det här föddes. Och det är klart att det är Håkan i första hand, men även motståndarna fick utstå. Det var ju väldigt tufft. Det var ju också några sådana tillfällen tidigare i uppe mot Björklöven till exempel. Men så började publiken skräna att Håkan Lobby är homosexuell och hela det här paketet. Och det alltså det var ju dels så var det någon fullständigt nytt. Det var ju liksom aldrig hörts på en hockeyarena förut uttaget. Så att det var ju, jag tror inte, alltså vi som spelare, man förstod inte riktigt, vad fan kommer det därifrån då? Så att det var ju, men det var ju jävligt, det slogs ju upp av all hävd. Alltså det ska man ju säga i dagens läge, det var inte fair alltså. Det var ju helt åt helvete egentligen. Men i det läget som man var och i den rivaliteten som vi hade, så var det här alltså det kom så spontant från publiken, för de gjorde allt för att försöka få honom ur balans. Plus allting som vi gjorde på banan för att förstoppa honom, för han var överjävlig. För de som inte har sett Loben spela ishockey på den tiden så kan jag säga det, han var överjävlig. Men och på något vänster så han stördes ju enormt av det där, vilket jag förstår fortfarande väldigt, väldigt klart och tydligt. Och till slut så det brast ju vid något tillfälle och vi var ju jävligt infekterade. Så att vi vann den där finalserien och man kan väl inte säga att man ska vara stolt över publikens beteende, men det bidrog faktiskt, det gjorde det ju, för att det tog väldigt illa vid på Loben, och det är beklagligt, men som sagt det gjorde det, men det var till vår fördel till slut ändå. Djurgården då, Djurgården på 2000-talet, eller Djurgården efter de tre gulden och liksom den svackan man var upp nere i allsvenskan till slut. Och det är en rätt så tuff väg tillbaks. Hela Stockholmshockeyn lider ju lite egentligen och har de sista 10 åren egentligen haft en nedåtgående kurva. Det har inte byggts några ishallar sedan Globen byggdes. Rekryteringen är svår och svår. Folk bor längre och längre ifrån där ishallarna byggdes för 10, 20, 30 år sedan. Det är dyrare att spela, det är tuffare konkurrens från andra idrotter, det är lättillgängligare med innebandy. Och allting sånt här självklart. Men Stockholm är fortfarande den största producenten av ishockeyspelare i landet. Bra ishockeyspelare. Tittar du utöver de andra lagen så brukar det vara 60-70 djurgårdare, stockholmare. Som spelar då i klubbar som inte kommer från Stockholm, det vill säga Djurgården. Så att grundmaterialet finns här och det gäller egentligen att skapa förutsättningar för att de ska kunna bli bäst i Stockholm. För jag tror att ett Djurgården och ett AIK, ska vi säga, för vi har faktiskt råd med 2 elitlag i Stockholm, ska till 90% bestå av Stockholmskillar. Det tror jag det är viktigt identitetsmässigt, för att det skapar så mycket ringa på vattnet med vänner, bekanta, profilering och
kännedom om varandra. Så att jag tror att det är grunden, och man får inte glömma det faktiskt. Så att, jag tror det är oerhört viktigt. Där är vi inte i Djurgården idag, men vi jobbar lite efter den melodin. Vi försöker. Vi har också sagt att man ska kunna hitta guldkorn. Guldkorn som man petar in i första femman. Thoresen, Sallinen, Hultström, som är djurgårdare i och för sig, även fast det är från Vishan. Så att jag tror att man börjar sakta men säkert bygga på det, och jag tror också att dagens ledning bygger rätt så mycket efter de premisserna och kommer att jobba efter de premisserna under ett antal år. Så att det som är utmaningen fortfarande, det är egentligen faciliteter, alltså för att skapa en Djurgårdsakademi, ett Kaknäs för hockeyn, en hemmavist som gör att man kan få lite saker och ting att organiskt växa runt ishockeyn. För nu har vi faktiskt Hovet, Globen, där vi inte varken bestämmer eller på något vänster kan göra det till någon modern träningsanläggning, utan vi lever lite från ur munnen till hand, eller ur handen till munnen. Så att jag tror att Djurgården har tagit ett par kliv upp ifrån sitt lågvattenmärke. Man är fortfarande bara i början på en utveckling. Jag tror man kommer hitta en identitet, och man kommer hitta ett antal spelare som kommer förhoppningsvis stanna kvar i klubben ett antal år. För problemet är ju det att så bra som de har varit, många av våra stora talanger, så är de, hittar de bättre jaktmarker och bättre inkomstkällor på de andra ställen. Om det är NHL eller om det är i övriga lag i Sverige, SHL, det har inte så egentligen så stor betydelse, men vi har haft svårt att behålla dem, och det är beroende på ett, ekonomi, två, förutsättningar, och tre, att man inte känner att man deltar i en klubb som kan konkurrera på de villkoren som man hade önskat för att vinna SM till exempel, som ändå är viktigt fortfarande. Men vi har ett antal spelare, vi har en bra ungdomssektion, vi har en bra juniorsektion, organisation. Och vi har en hyfsad seniorsektion som kan bli bättre, självklart. Men definitivt så är vi på rätt väg, och det är bara hoppas att man kan bidra på så mycket som möjligt och få göra den ännu bättre.